Allsvenskan ger hjärnet och sommaren lika så. Uppsala spelplats för Sirius IFK Göteborg. Sirius som hade Häcken på vagnen senast, med det blev kryss. Kommer till arenan på alla möjliga sätt som ni ser. Göteborg har stannat på den här sidan Sverige sedan cupbataljen mot Hammarby, där Pojans mannar säkrade avancemang till semifinal. Hur går det i eftermiddag? Sirius mot IFK Göteborg, två lag som möttes i cupen i mars. Då blir det kryss. Och ni ser värmen. 30 grader varmt. 30 grader varmt. Det är sommarheta, sommartryckande Uppsala. Det vattnas friskt, planen inför. Och ja, vi är spända på den här matchen naturligtvis, Johan. Mycket intressant match tycker jag. Ett Sirius som har imponerat på mig. Många duktiga fotbollsspelare, är duktiga i speluppbyggnaden, har självförtroende, väljer att trötta ut lag genom sitt passningsspel. Och sen är de väldigt effektiva i den direkta återerövringen och vinner tillbaka boll tidigt. IFK Göteborg kommer från en cupmatch. 120 minuter fotboll i benen i torsdags. Ja, det blir tuffa papper här idag i Uppsala. Och jag säger att det är en liten fördel för Sirius. Ja, det är intressant det. Vi ska titta på vad vi har på menyn. Spelmässigt i Allsvenskan, matchmässigt i Allsvenskan. Om en liten stund här i första tabellen, där IFK Norrköping ju gått rent och toppar, har gjort fyra matcher också. Göteborg 8, Sirius 9 i mitten av tabellen på 4 poäng och lika många mål och insläppta har lagen också, så det blir väldigt jämnt siffrmässigt också på förhand. Matcherna i Norrköping vann ju mot Östersund borta, och så dagens matcher då 2:30 har vi en trio matcher, Djurgården-Kalmar, Mjällby-Hammarby och så Sirius-Göteborg här, och senare AIK-Malmö 5:30 och så Elfsborg mot Örebro 17:30. Sirius kommer till spel utan allt för många skadade spelare, men man har ändå Hjalmar Ekdal som gjort det bra och spelat hittills den här säsongen, men han kan inte spela. Nej, duktig spelare som har någon känning i framsidan låret, så att han är inte med från start idag. På grafiken så har vi fått att Carl Larsson ska spela i den där tremanna backlinjen. Får väl se om det blir så sen eller om det är några mer förändringar. I sådana fall spelar Stefan och Vecchia ute till höger i den position som Carl Larsson normalt har, men jag är inte säker på att det blir så. Sirius nummer 10 på mittfältet, Elias Andersson ska vi titta lite på. Ja, en spännande spelare tycker jag. I ett Sirius som har imponerat, som jag sa tidigare, väldigt bollskickliga Sirius, och där har Elias Andersson tagit jättekliv i år tycker jag. Navet på det där mittfältet, gör ett enormt jobb defensivt, men framförallt då det offensiva spelet där han är en bollvinnare och väldigt klok i sitt sätt att fördela bollar med stort spelsinne. En annan som gjort sig bra offensivt på sin vänsterkant, Axel Björnström, säger så här om att möta IFK Göteborg som ju kommer från den tuffa matchen närmast mot Hammarby. Det är klart att vi är medvetna om att de spelade 120 minuter i torsdag, så vi hade ledigt då kan man säga. Så att det är klart att vi kan ha nytta av det, men vi vet att när matchen börjar så kommer de gå ut stenhårt ändå. Sen får vi se om det ger utdelning i slutet av matchen. Det hände mycket bra poäng från din vänsterkant och varit inblandad i många av Sirius allsvenska mål så här långt. Vad känner du apropå offensiven för din del? Nej, jag får tillåtelse att gå väldigt mycket och jag gillar att spela offensivt. Sen så har vi haft ett bra spel, så det är klart att om vi spelat bra så gynnar det min spelstil också. Och sen fyller vi på i boxen bra också. Hur jobbiga blir Sirius för de stora klubbarna som till exempel Göteborg den här säsongen? Jag tror vi är väldigt jobbiga, framförallt med vårt pressspel. Det känns som att nu när vi möter typ Göteborg och Djurgården att de har respekt för oss. Tunga klubbarna får se upp, säger Björnsson. Ja, men det är ett Sirius-lag med självförtroende som har visat under de här första omgångarna att de blir att räkna med i Allsvenskan. Göteborg då, längre skadelista än Sirius. Den här kvintetten där vi lägger till Mattias Bjärsmyr som fick en känning efter matchen mot Hammarby. Ja, det är några tunga avbräck. Dagrasa, mittbacken, som har fått kliva ifrån. Bjärsmyr har någon känning nu också. Jakob Johansson visste vi sedan tidigare. Och så då Robin Söder, som gör att de egentligen inte har någon riktig forward på planen idag. Så här ser elvan ut för gästande Göteborg. Spelare in både i elvan och på bänken. Ja, Augusta Ellingmark in på det centrala mittfältet. Viktigt för dem att få in lite pigga ben där. Gör att Tobias Anna kan spela en offensiva roll, vilket han inte gjorde senast mot Mjällby Allsvenskan. Och så då Karaishvili in på bänken för Göteborg. Och det är ett jätteviktigt plus för dem. Men en av Allsvenskans bästa spelare när han är i form. Givetvis en bit dit, men att han är med, det kan vara en nyckel för Göteborg även idag.
Tobias Anna nämnde vi. Han är viktig för Göteborg förstås. Och en offensivare position den senaste matchen. Och om det säger han så här. Jag har ju spelat 10 sedan jag kom till Blåvitt, så att det är inga konstigheter. Och jag har spelat västerytter förut, så att det är inga problem. Jag ser det så här att den positionen man spelar ska man försöka göra det bästa på. Tar du någon straff idag? Nej, men som sagt, det där är inget. Folk vill göra upp det som är värsta stor grej. Hussan missade första, så tänkte jag att jag ville ta den andra. Men han stod som första skjut och det var inga konstigheter med det. Folk vill måla upp det som att det var värsta diskussionerna och så. Han är första skjut och han hade rätt. Men jag trodde att eftersom han hade missat första att han kanske vill lämna över den. Men jag förstår honom. Om du hade missat första så vill man ändå göra mål på andra och till nästa straff vi får. För att han är vår första straffskytt, så att den dagen han lämnar över bollen till mig så kommer jag att tacka ja, men efter det så är det bara att acceptera att han är första skytt. Han var helt sanna att ta bollen från Gärsten mot Hammarby. Ja, men det är bra spelare som är sugna att göra mål. Rätt fram bara för den här matchen också. Strax är det avspark. Sirius IFK Göteborg, välkomna till Uppsala. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Jag ser mig aldrig som andra mål, jag ser mig alltid som första mål. Guldbollen år 2000 går till Magnus Hedman. Han var så narcissistisk, det var något svartsjuk på fotbollen. Jag blev sexuellt utnyttjad som barn. Hej, jag heter Magnus och narkoman. Jag har ju aldrig liksom berättat det för någon. Jag kunde sitta 6 timmar på balkongen på räcket och vara på väg och hoppa liksom. Magnus Hedman, andra halvlek. Dplay dokumentär. Streama något äkta. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Strax är det avspark. Vi ser klockan ticka ner mellan Sirius och Göteborg. En av 3 allsvenska matcher med avspark nu 2:30. Sirius-Göteborg som möttes i cupen. Då blir det kryss. Det var i mars det. Och det är ju väldigt länge sedan på alla sätt. Hur tror du att, Johan, hur tror du att Sirius går in för den här matchen taktiskt mot Göteborg? Intressant fråga. I och med att Göteborg har den här cupmatchen i benen så tror jag lite andra förutsättningar för Rydström och hans team när de lägger upp taktiken inför den här matchen. I och för sig så spelar Sirius ofta med ett väldigt stort bollinnehav för att trötta ut motståndarna. Jag tror än mer idag att det blir viktigt för dem och någonting som de har tryckt på är att knacka runt bollen, låt Göteborg få springa, låt dem känna att det är riktigt jobbigt att vara här, det kommer vara varmt och de är skickliga Sirius-spelarna, så jag tror att det är deras taktik att än mer trötta ut sig mot sådana här idag. Man känner ju också när man pratar med Sirius-spelarna här nere vid mattan att det är ganska stor hög svansföring, man har bra självförtroende. Ja, absolut. Det var min feeling också att det var många spelare där som tyckte att de har presterat bra, att de vet att de är duktiga, att kanske inte den breda massan tycker att de är så bra som de är. Så att slå lite ur underläge i stort sett varje gång de spelar och det tror jag är ett plus för dem. Premiären blev ju stryk mot Djurgården, sen blev det seger mot Östersund och sen hade man ju Häcken. Ledning 2 gånger mot Häcken, men det blev kryss till slut för detta Sirius. Göteborg för dagen gulklädda. Beredda att kliva in på arenan. Kliva in på planen. Glenn Nyberg är huvuddomare i den här matchen. Göteborg som ju har legat under men ändå slitit sig till både seger och poäng trots underläge den här säsongen. Gjorde det ju till avancemang i cupen ju senast mot Hammarby till exempel. Vad är din känsla för Göteborg så här långt?
Ja, men lite upp och ner. Det har väl varit matcher där man har sett saker som har varit positiva och sen så har det varit nivåer som har varit allt för låga. Tycker de har en offensiv som är väldigt intressant där det är flera spelare som kan slå sin spelare emot en situationer. Här idag så tror jag det blir väldigt viktigt för dem att de får längd på anfallen, att det inte bara blir försvara korta anfall att lämna över bollen till Sirius igen, utan att de verkligen kan ha ett bollinnehav som gör att Sirius inte får den där rytmen i det de håller på med. Ja, det är en nyckel för Göteborg här idag. In på plan då, de båda lagen. Ett Göteborg då, som vi nämnde tidigare, med Karajsvili tillbaka på bänken. Det är ju en glad nyhet för Göteborg förstås. Domare Nyberg med kaptenerna här. Göteborg som säkert vill ha mer boll än i senaste matchen. Sirius tränare Henrik Rydström, hur går tankarna idag för att besegra Göteborg? Ja, alltid en balans mellan vad vi själva behöver göra och vad vi måste tänka på hos motståndarna. Väldigt stor respekt för Blåvitt. Det som de gjorde i fjol, men jag tycker de har varit bra i det. Jag har sett dem i år också, eller vad vi har sett dem. Även om inte media kanske tycker det, så finns det mycket kvalitet hos dem. Vad är då viktigast i ert uppträdande? Ja, en del i det är att vi vill vara aggressiva och kunna kliva mot dem. Det andra är vad vi gör med bollen. Vi har varit hotande i tre matcher och hoppas kunna vara det så det inte bara blir ett strikt bollinnehav. Det är de viktigaste bitarna och i det måste man förflytta sig, springa fram, bak, sida. Tack Henrik. Tack. Ska titta på Sirius laguppställning som den ser ut i taktiskt utförande. Det blir Göteborg först här då med bland annat Erlingmark in från start och är tillbaka sen utvisningen mot Elfsborg. Erlingmark in på det centrala mittfältet, en viktig kugge med pigga ben som gör också då att Tobias Sana kan ta en offensiva roll än senast mot Mjällby. En position som jag tycker att Sana passar bättre i, där han kan få hitta instick, hitta den här mellanytan, spelyta två där mellan mittfält och backlinje, skicklig där och blir rättvänd med bollen. Så ser det ut för Göteborg i den här startelvan. Poja, ja. Inför match, Sirius, vad tänker du? Nej, men jag tycker Sirius har imponerat spelmässigt i början av Allsvenskan. Jag tycker... Nu har de fyra poäng, men jag tycker matchen de förlorade mot Djurgården också var klart bättre laget. Så att, vi måste verkligen göra en topprestation idag för att komma undan med alla tre poäng. Hur tänker du med matchen då senast som var ju tuff? Det är ju tätt spelschema naturligtvis och en tuff match. Absolut. Dels så behöver vi såklart rotera lite i truppen efter 120 minuter senast. Några spelare ändå återhämtats rätt bra och kan ställa ut dem igen. Men vi har också en liten annan balans i laget än den som gick ut på Tele2 senast. Så jag tror att vi kan vara lite aggressivare idag än vad vi var senast. Tack och lycka till. Tack. Tränarnas ord inför match. Johan, vad tänker du? Nej, men jag tycker det är en väldigt intressant match där på förhand. Speciella förutsättningar med att det är tätt spelschema sedan tidigare och att då Göteborg har fått den här cupmatchen i benen. Ett Göteborg som har, det har slitit lite på den här truppen, haft skador, inte kunnat rotera så speciellt mycket och då ett väldigt tätt spelschema. Så får se, det är ingen lätt match att komma till Uppsala och möta det här Sirius-laget som är extremt skickliga med bollen och duktiga i återövringsspelet. De kommer nog sätta press på Göteborg så fort de kan. Så får vi se om Göteborg klarar reda ut det där och om de kan ta hand om taktpinnen eller om Sirius gör det. Här har vi då Sirius 11 som den ser ut. Där alltså inte Hjalmar Ekdal är med utan Jarl går in i försvaret. Precis, Ekdal ut, Jarl in, Björkström med honom. Jag är inte så säker på att Kalle Larsson spelar den här positionen i den här tremannabacklinjen. Vi får se om det är så. Vi ska ge information så fort som möjligt om det. Domarna, Glenn Nyberg, assisterad av Daniel Gustafsson och Josef Hadakram är domartrion inför den här kampen. Ja, då ska vi se då. Intressant då att se hur matchen tar sig ut. Ja, men det ser ut som Sirius kommer att spela med en fyrbackslinje där Kalle Larsson då hamnar i högerbacksposition och Björkström Jarl bildar mittbackspar och sen då Björnström ute till vänster, så att Sirius lämnar fembackslinje, trebackslinje slash fembackslinje för en fyrbackslinje här idag. Framåt, framåt, framåt!
Också intressant första sekunden på matchen här. Något som Poja pratade om innan också, att Göteborg skulle gå upp och sätta press på sin motståndare. Egentligen ingen som har gjort det hittills i Allsvenskan mot Sirius, utan de har fått bolla runt ganska obehindrat. Men här kliver alltså Göteborg direkt från start. Göteborg i borta gult. Lennusson. Unga Tolinsson då, som gör en rubrik när han spelat till sig den här platsen. Unga Tolinsson, välvattnat är det, så bollen går trögt. Slipprigt till och med för Tolinsson i det läget. Kallis i tillbaka. Toko. Jusufs skarv ut på kanten, den såg ut att bli lyckad, men Jarl hinner dit och stöter undan. Att här ligger Mark och Kalle klivit på. Sirius alltså ett 4-3-3 idag, där Adam Hellborg får den mer defensiva rollen i Elias Andersson och Etabaj bredvid honom, och så Gita till höger, Vecka till vänster och Said på topp. Sanna. Ja, det är en bra boll in till Sargon Abraham, så var det. Elias Andersson. Tänk för Vecka den bollen. Jusuf. Toko. Klart bra startmatch från IFK Göteborg skulle jag säga. Jag trodde de skulle komma ut och vara mer defensiva, inställda till det, men kommit ut, kliver upp på Sirius, låter de inte få spela runt bollen och bygga upp spelet så som de vill, och så har de börjat behandla bollen i speluppbyggnaden på ett bra sätt så långt Göteborg. Larssons boll, för lång för Sugita. Henrik Rydström innan match om balansen naturligtvis på deras eget agerande och hur Göteborg ska uppträda. Huvudansvaret den här säsongen för Sirius, för Rydström. Jarl nickar tillbaka. Mark på den bollen. Kalisir och Toko. Erlingmark här. Ejers tillbaka. Wernersson breddar ut. Fanta emellan. Wernersson igen. Styr framåt. Sana. Små ytor för Sana. Kalisir sätta den rätt och gör det också. Det är Sana som har fått lite ytor. Tobias Sana går framåt. Hej, ta här, ta här, Kalle. Jag får. Sirius försöker sätta hög press på Göteborg, men de har med lugn spelat sig ur de situationerna och lyckats bra här inledningsvis. Göteborg även i speluppbyggnaden. Tålamod i Göteborg. Wernersson nickar fram till Sana. Björksson emellan. Tolinsson. Abraham.
fram tillbaka. Josef förlänger. Erlingmark ut på högersidan. Jag sätter fart. Fastar på Vecchia. Björnström. Bra försvarsspel av Vecchia också, som är en väldigt skicklig offensiv spelare, men även kan ta det här jobbet som så viktigt den här gången, kliva in och bryta bollen. Ligger Göteborg högt här när Björnström och kompani ska försöka spela sig ur. Larsson gör det kallt. Göteborg vänder, men den passningen är inte bra. Kan Göteborg komma någonting? Karlsson Lagemyr avslutar. Ja, men då bär frukten den höga pressen som Göteborg sätter nu. Extremt högt upp. De låter alltså inte Sirius få spela ut någon gång, utan går direkt på dem och har varit lyckosamma så långt. För Sirius har inte klarat att få till någon speluppbyggnad överhuvudtaget. Vinner boll här igen. Ska vi se vad som händer. Yusuf spelar fram. Abraham tillbaka. Yusuf. Som Lagemyr spekulerade lite efter det missförståndet som vi får anta att det var. Jarl Andersson. Bra vändning. Suhita. Sirius kan göra med boll här. Första gången i matchen de får kontroll in på Göteborgs plan och med bollen i speluppbyggnaden. Ett Ambaj med det spelet. Göteborg kan vända. Karlsson Lagerbyr tillbaka. Abraham hade någon meter till närmsta bevakande spelare, men jag läste det där och var med på skarven. Viktig brytning av Jarl. Sätta upp Aiesh i en mot-en situation där när han är så skicklig som han är. Det är livsfarligt, så att den spelaren måste de ha koll på hela tiden och inte lämna för mycket ytor. Erlingmark tillbaka. Aiesh. Göteborg fyller på i straffområdet också. Sen bollen kommer dit också. Just de här en-mot-en situationerna som Aiesh är extremt duktig. Ser det ut som Björnström har kontroll, men ändå så lyckas han ta sig förbi och hitta in med bollen. Viktor Wernersson. Sanna möter. Tar över boll. Sanna. Ja, den blir god den där bollen. Den tagningen som skulle varit av högsta klass kunde blivit farligt för Göteborg. Gjorde de en intressant grej, IFK Göteborg, i den här speluppgiften när Kalisir har bollen, trycker ut den till vänster där Sanna har droppat ner och Wernersson har gått iväg i djupet, så de växlar Sanna och Wernersson och gjorde att Sanna blev helt ensam. Sarkon Abraham kommer här. Får bollen vidare. Sanna till Wernersson. Wernersson in. Raka igen! Kom ut! Kom ut! Ja, men det är bra anfall igen av Göteborg. De vinner boll tidigt. De vinner i rätt position. Och de är klart störda av det här pressspelet Sirius som de åker på. De har inte varit utsatta för tidigare i Allsvenskan. Helt klart någonting som Göteborg har snackat om att de vill göra och är lyckosamma så långt med det här höga pressspelet. Rene!
Kommer nu Adam, höger Adam, nu Adam, yes, Stefo, kasta dig Stefo. Hassan Lagerbyr tillbaka. Vänster öke. Han får, håller bollen i spel. Karlsson Lagemyr. Bergmark. Josef fram. Det är bra spel och det är läge faktiskt. Karlsson Lagemyr får bollen in till Sanna. Det blir lite tajt för Göteborgsspelarna. Kommer inte till avslut till sist. Ja, det var en viktig brytning där. Jag tror det är Netabay som är ner och bryter den där bollen. Annars var det ett väldigt fint, fint spel av Göteborg på en touch rätt igenom. Och där... varken Jarl eller Björn som hade koll på att den smugit sig in. Var det Karlsson Lagemyr mellan de två där? Sanna pekar att Wernersson ska bollen. Tordinsson går tillbaka istället. Kalisir, Hansets, men spelar bollen nu den pressen. Toko har Ajers längre upp. Ja, oj, vilken fin yta för Karlsson Lagemyr. Här kommer Ajers. Abraham i mitten. Sanna snett bakom. Sanna har bollen. Offside är det. Men ännu en gång ett bra spel av Göteborg. Och den här gången är det alltså Elias Andersson som är tvungen att ta den positionen som Björnström ska ha ute till vänster. Han hamnat fel och då öppnar den här ytan för Karlsson Lagemyr centralt eller i en väldigt fin position där han kan komma ner och hämta boll. Har hittat den här ytan flera gånger nu, Patrik Karlsson Lagemyr, och blir det farligt varje gång som man får vända upp i den här ytan. Korrekt offside också. Kasper Jonsson på den bollen. Jonsson som... Ja, han spelar vidare, men en känning av den där bollen i alla fall. Han får den i ansiktet. Ut med bollen här och Kamp. Erling Mark vinner första duellen. Yusuf skarvar. Larsson ner till Anestis. Sirius fyller på. Tålinsson tillbaka. Anestis. Tålinsson. Sin vänster upp. Sargon Abraham är där. Eftersom Jarl. Hellborg, ny från Kalmar, gjort det bra. Sirius, Elias Andersson. Vidare. Här är Mark. Larsson på plats. Björnström. Hormot Said. Tålinsson täpper till där. Yusuf. Det där är Sirius skickliga på när de förlorar boll, vinner tillbaka den direkt. En direkt återerövring har varit bra under säsongen från Sirius och den är fortsatt det här idag. När de väl får bollen och av, då blir de också duktiga den direkt återerövringen. André! Gott! Gott! Läxtum! Kapten Tim Björkström. Netanyahu fyller på, så blir det Yusuf istället. Omställning Göteborg. Abraham till höger och till vänster Sana. Nu chipper in den där bollen till Erling Mark.
Erlison. Alizir. Ayers utmanar. Kalisir har slått många bra passningar redan idag. Både korta, framförallt de längre med bra, bra känsla och har hittat sitt mål flera gånger här. Kalisiro, Sana. Mot Subita. Och det blir hörna i Göteborg. Ja, men återigen en bra växel där ute till vänster mellan Wernersson och Sana. Den här gången är det Sana som drar iväg djupled. De lockar upp Kalle Larsson. Kommer lite sent in i pressen och så har inte Sojita plockat upp Sana. Vilket gör att han får en väldigt fin yta längs vänsterkanten. Så här ute till vänster har Göteborg hittat ett övertag tidigt i matchen. Upp med Kalle Siri bland andra på den här hörnan. Ja, kom. Nu med lyfter, boys. Hej, Sudi! Lär! Hej! Yes, Kalle! Fort på det! Ja, igen! Framåt! Said. Bra. Yes. Ta bort bollen, men det är ändå Göteborgs kast. Karlsson Lagemyr, två bollar inne för en stund. Karlsson Lagemyr gör en spelare, gör två spelare. Det är sin i mitten. Ska ha frispark där Göteborg. Blir neddragen Abraham. Även om det såg ut som han tappade boll så skulle det varit frispark. Istället för det så blir det här från Sirius Björnström. Lugnar ner i hela. Jess Andersson. Ketanbay. Sanna byter. Fint Yusuf. Högersidan är ledig för Göteborg ifall bollen kan komma dit. Vi Wernersson först. Harimark. Kamp mot Netanbay. Håller ifrån honom. Kan vi inte först på den bollen. Andersson. Så Lagerbyr får inte med sig bollen där. Det är kamp om bollen där inne i mittcirkeln. Men det jag måste poängtera igen, det är en tuff start på matchen för Sirius. De har inte alls fått matchen dit de vill. Ett stressade av Göteborgs pressspel. Nu har de haft lite mer boll Sirius de senaste minuterna här och även kommit in på Göteborgs planhalvandel. Men det är inte det där lugnet och inte de där ytorna som de vill hitta. Och de har inte varit hotande egentligen någon gång mot Göteborgs backlinje. Och även stressat iväg några passningar lite. Det var Netanyahu nu någon gång. Gånger två här som har slått bort någon passning och tappat boll. Så att ja, Göteborg har fått matchen dit de vill här inledningsvis. Netanyahu. Hellborg. Sviter väl bollen och får den också. Japanen ner till Andersson. Andersson nu till Karl Larsson. Han har Vecchia, tar sig in. Kan det bli avslut också om Vecchia? Det kan det. Ja, men det är en bra aktion av Vecchia. Vi ser mer av det från både han och Sojita. Att hon tar sig in i banan, slår sin spelare. Kanske hittar instick eller som här då när Vecchia får komma till avslut. Är han skicklig på Stefano Vecchia och ska han fortsätta med? Vecchia, fjärde säsongen i detta Sirius. Med det avslutet bröt lite mönster. Även om han inte fick bollen på mål. Abraham. Tufft i ryggen från Jarl. För tufft tycker domare. Nyberg. Ja.
Karlsson Lagemyr är på språng, det är han, och där inne i mitten finns ytan, men Ekström täcker upp. Men ännu en gång hittar Karlsson Lagemyr den där ytan. Nu är en offensivare position, men väldigt duktig att göra sig spelbar i en yta som där han blir opressad. Bra startmatchen från Karlsson Lagemyr. Andersson med den där bollen, Ethan Bayer där. Svita rör sig för att få boll, nu har han den. Elisabita fick vändningar på honom. Wernersson var på. Björkström. Sticker vecka, bollen mot Nettavaj istället. Nu kan det hända någonting för Göteborg. Abraham sätter fart. Sargon Abraham. Har skott själv. Oh, det är stolpen från det avståndet. Det är ett grymt avslut. Jag trodde inte att han var så pass nära så att han skulle ta avslutet. Men valde att göra ett riktigt, riktigt bra avslut efter en jätteblind pass av Jala. Så han missar den ordentligt i en fas där han inte får spela den in centralt. Göteborg väntar på att han ska få bollen, eller att de ska få den här passningen. Och sen bryter de den i perfekt läge. Så att... Nej, den sortens bollar får de inte tappa Sirius mot Göteborg som är vassa i kontringsspelet. Matchens bästa chans var det. Kom nu i 22 minuten. Lite för lågt bolltempo också Sirius. När det är uppställda försvaret som Göteborg har så måste bollen gå lite snabbare. Jag vet att de vill knacka runt den, de är skickliga på det, men behöver höja upp det lite. Tempot i passningsspelet så att de kan slå ut Göteborgs försvarsspel. Jarlå. Vecka. Hellborg. Said. Andersson. Ethan Bay. Tänker avsluta och gör det. Ja, det där är ett bättre anfall. Där händer det saker, där är tempo i bollen och många spelare som förflyttar sig också, får djupledshot också in bakom Göteborgs backlinje, och då kan de också hitta in ytan framför backlinjen. Abraham med den här träffen för en liten stund sedan, riktigt nära. Han dundrade in i stolpen. Abraham som är, han är ju het för målet just nu, med målet mot Hammarby, och sen den sena kvitteringen i matchens absoluta slutskede. Som gav kryss och poäng mot Mjällby i den senaste allsvenska matchen, i 2-2-matchen där. Svita. Larsson. Bättre period från Sirius nu. Känns de har vuxit in i matchen efter att ha fått en tung start på den. De lite grann blir chockade av Göteborgs höga pressspel och att de lyckades spela sig ur Sirius press då, som har varit så lyckosam tidigare i Allsvenskan. Men som sagt, de senaste minuterna här så har Sirius kommit in i en klart bättre period nu än tidigare i matchen. Nästa baj. Där är Björnström. Vecchia. Andersson ner till Carl Larsson. Siktar mot inlägg och det finns spelare som fyller på där. Nej, ingen dum boll från Kalle Larsson bort mot Stefan och Vecchia. Problemet är bara att det fanns ingen centralt i straffarådet som eventuellt skulle kunna nicka in den här exakt. Så att fler spelare måste vara heta i den här situationen. Och lite av Sirius problem är det också. Väldigt skickliga i att starta anfallen, att bygga upp det bakifrån. Och många involveringar, jobbiga att möta. Men lite tunna framåt, och det är väl det som är lite av akilleshälen med Sirius. Josef är ren, men så har han problem med första bolltouchen där. Han måste ge från sig bollen. Andersson här till Hellborg istället.
En boll som inte Josef ska tappa. Hade en jättefin yta. Ingen spelar runt omkring sig. Dålig första touch. Lite stressad. Och så Sirius bollinnehav igen. Björnström. Bra försvar till Göteborg. Gör det svårt för Sugita att vända upp med bollen. Stressad bakifrån och ja, har legat väldigt rätt i positioner så långt i Göteborg och förhindrat Sirius från att komma till några målchanser. Bollen når inte Ajes. Josef här istället. Kalisir, farligt. Ja, vi får se om Sirius kan ställa om möjligen. Vecchia av bollen, Sugita ut till höger. Bollen kommer inte dit, men nu kommer den ändå till Sugita som utmanar. Och det blir hörna. Ja, det är farligt läge för Kalisir att driva upp bollen på det här sättet. Ska nog använda sin passningsfot istället. Ville ta ytan, men blev väldigt trångt och tappade boll i ett läge där Sirius kan ställa om på Göteborg. Såg väldigt farligt ut ett tag, men lyckades reda ut rätt slut ändå. Hörna Sirius. Gå! Zahir spelar inte in, han kan komma här istället. Från Andersson så blir det, men ingen kan få träff på den bollen. Dags att dricka för spelarna. Snart en halvtimme gått. Det är ju rejält varmt. Så på grafiken inför match att det var åtminstone 30 grader. 30 grader varmt i Uppsala. Ett Göteborg som pressar Sirius som behöver få upp farten i bolltempot bland annat, har varit inne på Johan. Ja, men jag tycker det har sett bättre ut än den senaste 10-minutersperioden från Sirius. Jag var väldigt stressad i början av Göteborgs pressspel. Kom inte ur den här pressen och tappade boll flera gånger. Har varit bättre de sista 10 minuterna, men egentligen utan att kunna hota ordentligt en gång när det har varit något bolltapp. Som till exempel här från Kalisir då, när han försökte driva upp bollen och Sirius för en gångs skull fick ställa om på Göteborg. Då är det farligt, men annars har Göteborg haft den klart bästa chansen när Abraham satte den i stolpen från distans. Två klubbar som har möts förut, såg ni. Sirius var ju ett allsvenskt lag på 70-talet, men även i slutet av 60-talet. 1969, det var länge sedan det, men det blev Göteborgs seger i Uppsala den gången. Och det är ju övertag på, i inbördesmöten så är ju övertag på Göteborgs segrar de här klubbarna emellan. Bästa chansen så här långt, Sargon Abraham för Göteborg. Efter ett miss här av Jarl ställde Göteborg om och Abraham sköt. Ja, en blunder av Jarl när han sätter in bollen centralt. Abraham får driva bollen över, jag vet inte om det är 25-30 meter innan han avlossar det skott med vänsterfoten. Och bra precision i skottet, väldigt nära att han går in. Nära fullträff där och skönt för Sirius-keepen Lukas Jonsson att inte behöva släppa in en pärla från långt håll igen. Det blev ju rubriker kring Irandusts mål för Häcken. Även om det var en väldigt fin prestation så kommer ju målvakten alltid lite i blickfånget när bollen går in från långt håll. Så är det. Nu
Göteborg då. Tolinsson, Erlingmark, Karlsson, Lagemyr bland andra. De snackar ihop sig. Sanna står och snackar med Bojasbagi. Mm, och så långt har inte Göteborg sett speciellt slitna ut, utan väldigt fokuserade i försvarsspelet, ligger rätt i positionen, flyttar fötter på ett sätt som gör att Sirius har väldigt svårt att hitta ytor för att skapa målchanser. Kunde ju tänka sig att de, med tanke på spelschemat, att de har slitit en del på truppen och att de spelar i torsdag, så att det skulle sett sämre ut. Men så långt ett väldigt starkt Göteborg. Sen är ju frågan om de klarar att stå upp under 90 minuter, det är en annan sak, men hittills har det varit bra. Erlingmark får undan bollen. Det ser bra ut för Göteborg så här långt. Vad det gäller orken. Wernersson. Han är inte på den. Det var Larsson istället med Göteborgs inkast. Yusuf. Sana. Farid. Oj då, Sana. Said. Kan han fånga upp den här bollen, Said? Det är Tocco emellan och stör upp det hela. Kommer Björnström. Går mot Erlingmark. Framåt! Bra röst. Larsson. Said. Sugita. Jag tycker han ska vara mer direkt i det här läget, Sugita. En mot en situation som har sett upp sig inne i straffområdet mot Wernersson. Ja, visst, han har snabbhet Wernersson, men fysik ska nog Sugita kunna slå honom på. Och just in i straffområdet så tycker jag han bör utmana en mot en. Vita som är förlorad för Sirius senare i juli när han ska tillbaka till den iranska ligan. Ifall den kommer igång, annars finns det planer på att se om man kan behålla Vita lite längre i Sirius. Mm, han är viktig för Sirius. En spelare som löper hela tiden, som är duktig, låg tyngdpunkt, duktig med bollen. Han är en skicklig fotbollsspelare som läser spelet på ett bra sätt. Han och Vecchia har en viktig roll, att de hittar på något i det här Sirius-laget så att det inte bara blir statiskt och rullar runt bollen. Tabaj där nere. Björnström finns på en lång resa. Bollen mot Björnström, men det har Elisir också upptäckt. Mm, en av få gånger som de hotar på riktigt djupled, det är när Björnström kliver upp och tar de här djupledslöpningarna. Han har gjort det någon gång nu. Den här gången kom också bollen på ett bra sätt. Andersson får inte igenom den där bollen. Abraham får en knuff och frispark. Mm. Fler spelare måste ta de där löpningarna i Sirius. Bli mer hotande mot Göteborg, som inte bara får spela rättvända i försvarsspelet och jobba framåt, utan ha koll på vad händer bakom ryggen. Och då ska det inte bara vara Björnström från vänsterbackspositionen som tar djupledslöpningen. Larsson. Said. Bra. Sugita. Ja, en tunnel av Sugita. Man avancerar. Och så Larsson här. Larsson har den. Det är bra läge Sirius. Hela Sirius här. Och ledningsmålet är ett faktum. 1-0 Sirius. Det här är en väldigt bra prestation, framförallt från Kalle Larsson, som börjar det här anfallet med en vänster fot rätt in i banan. Och sen så fullföljer han löpningen ända in i straffområdet, där han sätter bollen snett inåt bakåt för att Sirius ska få läget. Har de lite flyt att vinna tillbaks bollen och att de kan raka in den vid nästa läge, men bra prestation av Kalle Larsson som vi ser här i djupledslöpningen. Första inspelet här. Något märkligt också att Tollinsson inte
är lite mer redo på att Kalle Larsson ska fortsätta den där djupledslöpningen och då följer upp han. För han har ingen fart, Hollinsson, när Kalle Larsson fortsätter löpa djupled, utan han räknar nog inte med att han skulle få bollen i den här situationen och blir helt enkelt överraskad. Såg lite konstigt ut. Elias Andersson målskytt, hans andra den här säsongen. Han gjorde mål också mot Östersund, så redan två mål den här säsongen för Elias Andersson, en spelare som du lyfte inför den här matchen, Sirius 10. En spelare som jag har imponerats av i den här allsvenskan. Tycker han har varit väldigt duktig i den rollen han har på det centrala mittfältet i Sirius. Jobbar både defensivt och offensivt, duktig med bollen, bra spelförståelse. Dock, i den här halvleken så är det den kanske sämsta prestationen hittills. Bra boll. Ja, det är farligt där. Karlsson Lager Myhre är fri! Och lobbar in! 1-1! Göteborg svarar direkt. Patrik Karlsson Lagemyr är målskytt. Här är ett klassmål av Karlsson Lagemyr. Det är en riktigt bra löpning, en lång boll där Jarl blir överraskad. Dåligt försvarsspel av Jarl som inte har koll på den där bollen som kommer in bakom honom. Men det som Karlsson Lagemyr gör efter det är riktigt stor idrott. Alltså han går in i kropp, vinner duellen och sen bara chippar han bollen över Jonsson i målet. Och här är det läckert att se. Ja, både kraft och mjukhet. Rätt portionerat av Göteborgsspelaren här som ju blev hjälte mot Varberg när han sköt segern med bara ett par minuter kvar i den matchen för Göteborg. Göteborg svarar igen från underläge. Gick fort den här gången. Och Jarl har några kilo mer än Karlsson Lagemyr, men i den här duellen så flyttade Göteborgsspelaren ganska enkelt på Sirius-spelaren och sen så är det klass det han gör efter det. Ja, det är teknik också. Närkampsspel, sägs det. Och Göteborg är tillbaka. Två snabba mål. 1-1. Bra boll. Högersidan och Larsson är i farten igen för Sirius. Anna jobbar hem. Larsson, vad gör han? Tillbaks till Andersson. Petanbaj från andra sidan. Vecka. Björnström. Ja, inte så långt ifrån Sugita. Nej, ingen dum mål in. Får ta det med högerfoten den gången Björnström och det blir väl lite väl brant, men tanken är god. Det är därför Ayes reser sig. Bra ut av Adam Hellborg som direkt säger att ja, här kan jag få den centralt och då droppar han ner och hjälper till där och kan vända upp med boll. Också hela tiden spelbar Hellborg här centralt i banan. Duktig att vända spel från den centrala mittfältspositionen. Fugita. Larsson. Inspelet och parad från Anestis. Tambay. Klart bättre Sirius nu den sena delen av den här första halvleken än vad jag inledningsvis tryggare sitt passningsspel. Blir inte lika stressad när Göteborg sätter press på dem. I och för sig så faller Göteborg ner tidigt och bildar ett block precis utanför straffområdet. Men Sirius klart bättre i det de gör nu än vad de gjorde tidigare i matchen. Jarl får gå hela vägen tillbaka till Lukas Jonsson.
Benfica. Utmanar Göteborgs försvaret. Den lyftningen över Said. Då är Björnström där borta och fångar upp. Björnström, Nathan Bayer, in i straffområdet. Björnström översteg och så kommer ett avslut med tar höger foten där i det avslutet. Mm, jag tycker han varit duktig Björnström hittills. Har slått några fina inlägg, har kommit i djupledslöpningar från sin vänsterbacksposition. Också tagit in bollen och använt sin höger fot vid några tillfällen. Hade en crosspassning ut här till Kalle Larsson tidigare. Den här gången så var han inte i balans för att skjuta med höger foten och då gick den också högt över. Och direkt spel till Yusuf från Ajers. Olinsson då bestämmer sig att gå framåt. Det blir inte till Sanna, vi lägger mot Abraham. Björkström. Nätan var. Vecka, fin vändning. Vecka som gör sig av med Wernersson. Vecka mot Göteborgsmålet. Fint spelat ut till Said. Said, kan han avsluta det? Gör han faktiskt! Står i mål! Nej. Nej, det är bredvid. Inte i mål. Vilket önsketänkande för en fotbollsälskare, även om jag är helt objektiv. Det är nära. Mm, riktigt bra anfall av Sirius. Lockar upp Göteborg att kliva en högre press. Lyckas spela sig ur den. Elias Andersson knackar tillbaks bollen. Hellborg också riktigt fin i den här passningen. Rakt upp och vändningen från Stefan Ovecchia visar klass. Och det är han som kan på små ytor dra iväg, dra ifrån sin spelare och öppna upp de här möjligheterna som nu för Said. Nära, nära för Sirius. Björkström. Larsson. Tudita. Ja, Sirius har lyft sig in i matchen. Mm, och sista fem minuterna är riktigt vassa från Sirius. Nu ser man de där linjerna som de har haft tidigare. De är hotande. De är väldigt skickliga med bollen. De är svåra att få tag på mitten. Och de spelar sig ur situationer där Göteborg kliver upp i press. Vilket gör att de får de här lägena som har uppstått här de senaste minuterna. Sanna fanns med på den där långa bollen. Stoppar upp lite innan någon som kan plocka upp. Tillägg är det på den här första handleken. Elias Andersson, målskytten för Sirius, till Sujita. Bra boll. Netanbay. Vecka i mitten, vecka bollen här. Innan den här bollen, det gör han. Sanna på honom. Tudita. Thank you.
sjätte minuten. Strax är den första halvleken över. Just nu ett lika jämnt målmässigt. Åsa Lagermyr målskytt från Göteborg ut till Toko, vidare till Ayers. Toko igen. Abraham på språng, han kan gå på den här bollen. Det är Ayers som har den. Ayers hittar han inte någon lagkamrat. Det blir nästan avslut försök istället. Ja, men där fick de till det där djupledshotet som vi inte har sett så jättemycket av från Göteborg den senare delen av den här första halvleken. Gerson drog iväg och det var en jättefin boll som droppades in bakom Björnström där. Se på situationen där, möjligen var det på Jarls vänster arm. Den ska vara riktigt bra. Här kommer Sanna för Göteborg. Tobias Sanna, skott eller passning. Vilken räddning. Och Jonsson gör en riktigt bra räddning till hörna. Ja, det är ett jättebra anfall av Göteborg och spel på Abraham som har dratt sig ut till vänster. Bara skarva bollen vidare till Sanna som går iväg i djupled. Kalle Larsson har inte koll på honom. Och ett jättebra avslut också av Sanna som makades bra räddning av Jonsson. En väldigt fin fotbollsaktion av många spelare. Göteborg hinner med den här hörnan också. Här ska Kalle! Kort för den! Det blir träff, men inte på mål. Nej, men de fortsätter komma till lägen i Göteborg i alla fall. Även om de har haft en tyngre period nu under den senare delen av den här första halvleken så är det ändå så att de fortsätter skapa möjligheter, skapa lägen. Sirius äger den senare delen av den här halvleken, duktiga sitt passningsspel och Göteborg får problem med dem. Men som sagt, de är fortfarande hotande i Göteborg och framförallt då när de kommer in bakom Sirius backlinje så har det känts farligt några gånger där. Fan vad dåligt. Riktigt hög från Jonsson, han missar ju den också. Abraham. Wernersson, Sanna vill ha bollen och går tillbaka istället. Men framförallt så är det Glenn Nyberg, domaren, som blåser av den första halvleken. Jonsson i bild och ett rejält stolpskott av Abraham. Förutom målen så var det ju Sargon Abrahams rungande stolpträff i ställningen 0-0 som var riktigt, riktigt nära mål för Göteborg i den här matchen innan det blev ledningsmål för Sirius, vill säga. Ja, det är intressant. Första halvlek var inne på det. Det skiftade lite i karaktär. Ja. Göteborg inledde starkt och Sirius kom in i matchen. Ja, många sidor av den här matchen. Intressant match på förhand. Jag tycker det är ännu intressantare efter den här första halvleken. Jag tycker det är en bra fotbollsmatch. Det hände mycket. Sirius stressade under den första delen av ett Göteborg som gick ut med hög press. Kom inte alls till så som de brukar göra Sirius. Sen så åt de sig in i matchen och ja, den senare delen av den första halvleken så äger ju Sirius. Men det är fortfarande så att Göteborg är hotande och när de kan hitta in i spelet av tre bakom Sirius backlinje då har de varit farliga. Elias Andersson, målskytt. Du hörde säkert Johan Arnäng här. Vad säger du om analysen? Nej, det stämmer bra. Han har gjort ett bra jobb, tycker jag. Vad tycker du då? Ni kom in i matchen bättre i slutdelen av första halvlek. Mm, precis. Nej, de sätter hög press på oss och de får dit de vill. Och sen så tycker jag att vi löser vår speluppbyggnad lite bättre och sen så får vi 1-0 och sen så tyvärr så kvitterar de precis efter. Så det är lite synd att vi inte får lite andrum där efter 1-0-målet. Målet rullar här, det som du gjorde till 1-0. Hur upplevde du det? Du var på rätt plats där. Ja, inte den snyggaste fullträffen kanske, men skönt att vara på rätt plats i alla fall. Andra halvleken här då, vad tänker du? Nej, vi måste skriva på vissa detaljer offensivt och samtidigt så blir vi inte bra när de får kontra, så det måste vi passa oss för. Tack så du har. Elias Andersson där, målskytt och ja, han tyckte du gjorde ett bra jobb, Johan.
Han tyckte jag gjorde ett bra jobb. Ja, jag tycker att han gör ett bra jobb den senare delen av den här första halvleken. Kom inte till så mycket i början. Jag berömde honom innan. Jag tycker han har varit Sirius bästa spelare under de här tre första matcherna som varit i Allsvenskan. Kom inte till så mycket, precis som Sirius i övrigt, under den här första halvlekens början. Men har vuxit in i det och är en skicklig fotbollsspelare som betyder väldigt mycket för Sirius. Ska vi titta vad Göteborgs nummer 10, Patrik Karlsson Lagemyr, tycker om den första halvleken? Känns som att de har mycket boll. Vi får jobba hårt och trycker ner oss ganska bra, men känner att vi är kompakta. Men jag tycker ändå att vi borde kunna komma upp lite mer och bättre i pressen där, så vi slipper jaga. Det är väldigt varmt ute, så det får vi fortsätta göra. Ja, er press var lyckosam i den, i alla fall den första halvan av första halvleken. Mm. Nej, men det är liksom, de löser det väldigt bra. De löser vår press ganska ofta, så vi måste bara fortsätta jobba. Målet är gjorde. Avslutningen var grand där. Mm. Fin känsla. Ja, precis. Det var, om man ska säga, hela målet. Jag kände att deras mittback där flyttade in ganska mycket, så jag sa till Jeppe vid cooling breaket där att kolla och lägg bollen, och det gick bra. Jag tycker du gör en riktigt bra första halvlek, framförallt då den första delen av den där du ofta är i rätt position för att bli rättvänd med bollen. Du söker ytor som är bra, både spelet av två och tre in bakom deras backlinje. Lite nyckeln för er, och i den andra halvleken någonting som jag antar att det blir viktigt för att ni får dig på boll så ofta som möjligt rättvänd, och även Ayesh. Någonting som ni pratar om antagligen? Ja, absolut. Det blir mycket så att jag kände att de hade väldigt mycket boll. Så det blev liksom väldigt jobbigt. Jag kände som att vi började vila lite med bollen. Men nu får vi vila och jobba vidare. Tack så bra. Tack. Ja, det tar på kraften naturligtvis en taktiken som Göteborg har. Ja, det går inte att spela så över 90 minuter. Det gick inte att spela så mer än kanske en kvart 20. Men de fick matchen dit de ville. De fick det de var ute efter. Och de ledde klart på poäng efter 20, så kan man säga. Så är det. Andra halvlek fortsätter om en liten stund. Det står 1-1 mellan Sirius och IFK Göteborg. Sirius tog ledningen och kvitterat alltså Patrik Karlsson Lagemyr på det här sättet. Hur slutar matchen i Uppsala? Svaret kommer om en liten stund. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Varsågod. Jag vill ju att han lyckas, men inte lika bra som jag. Det handlar inte om att tappa något kilo eller ta en extra promenad. Jag har så jäkla ont överallt. Nu har jag gråtit 2 dagar i rad. Det här är 16 veckor total förändring av livsstil. Jag har ju med mig en våg, såklart. Jag är gråtfärdig. Fast ibland är jag superpigg. Ibland är jag... Följ med på den stora hälsoresan. Streama nu på Dplay. Alltså det är känslosamt. Äkta är när alla filter försvinner. Jag behöver verkligen lite kärlek. Försvinner och ger rum åt det mänskliga. Så länge vi har det samlat vi har, så kommer den här musiken låta som den är. Att jag väljer att sälja min kropp, det har många svårt att ta in. Jag är livrädd för dagen som jag inte kan spela tennis längre. Dplay. Streama något äkta. Äkta handlar om ögonblicken. Ögonblicken när Moder Jord bestämmer. Dplay. Streama något äkta. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. En
Det är lika efter den första halvleken i Uppsala mellan Sirius och IFK Göteborg. Värmen är här naturligtvis, precis som på alla andra allsvenska arenor får man anta den här eftermiddagen. Det är första halvlek som Göteborg var bättre inledningsvis, men det var Sirius som tog ledningen på det här sättet. Det var ett upplopp på högersidan där Kalle Larsson var inblandad för Sirius. Men titta på den här chansen. Vid ställningen 0-0 fick Sargon Abraham den här chansen. Licensen, han gjorde det till en riktigt het chans. Ja, drev bollen över lång sträcka och sen så satt han med vänsterfoten nästintill perfekt. Bästa chansen så långt. Sirius då, Sugita inledde med en tunne där på högersidan. Sen var det boll ner till Larsson som spelade in och bollen kom tillbaka efter bortspel Göteborg. Jes Andersson stod rätt till och inne. Ja, grymt bra löpning av Kalle Larsson som Tollin som missar. Jag vet inte, han hamnar lite fel i fotställningen där och sen så då Said in till Elias Andersson som på något sätt får den in i mål men hamnar på rätt plats Elias Andersson. Andra målet för Andersson den här säsongen. Jag hörde Patrik Karlsson Lagerbytt prata om det här. Han ville ha bollen, han fick bollen och förvaltade på bästa sätt till 1-1. Fin passning av Tollinsson som ser att Patrik Karlsson Lagerbytt på väg in i djupled. Stark i kroppen mot Jarl som inte har balans där och sen så är det klass, hög klass på det han gör när han chippar in bollen. Vecchia vände om fint för Sirius. Sirius kom in i matchen bättre och bättre. Och här var det skott och jag trodde till och med det var mål. Och det är inte mål den här gången. Nej, heller. Det är ju inte det. Den går lite utanför. Men det var ett jättefint anfall som avslutades av Said. Han har gjort sitt första mål den här säsongen. Den här skarven i guld. Och Sana avslutar med räddningen från Jonsson. Ja, här trodde jag det var mål. Jättefint fint arbete av både Sana och Abraham som klackar vidare till Sana. Och avslutet det är hög klass på, men paraden är ännu bättre. 1-1 har vi alltså. Andersson och Karlsson Lagemyr är de målskyttarna så här långt i matchen. Fler siffror ser ni. Avsluten flest hos Sirius. Ja, och det är en jämn match. Det ser vi även på statistiken. Det är det. Det är ju tre matcher igång. Halv tre var det avspark. Till exempel Mjällby, Hammarby, Strandvallen. Där det var händelserikt. Och det här hände. Tankovic redan i den första minuten. 1-0 för Hammarby. Passningen från Katja Niklic. Tidigt mål Hammarby. Också i den första halvleken, den 26:e minuten, händer det här. Magyar rev ner Jakob Bergström. Och visades ut. Det kan bli intressant där nere för Hammarby. Ja, spelar med en man mindre under så lång tid. Klart att det är väldigt svårt. Nu har de ett 1-0. Överläge inför den andra halvleken, vilket gör att det är lite enklare att kämpa på dem. Oställ gjorde en fin räddning här, i alla fall på Besar Sabovic straff. Och ställningen är 1-0 allt jämt för Hammarby. Djurgården öser på mot Kalmar som har imponerat så här långt i allsvenskan. Här var det Hans på Fidana Lite i Kalmar. Kalle Holmberg sköt. Straffen för ett Ulvestad som skulle ha en fin första halvlek. Ulvestad 1-0 Djurgården. Det var i den 5:e minuten det. Det var smällde på rejält här händelserna. Bara 4 minuter senare. Viktor Elm fick inte bort bollen. Och Ulvestad igen. 2-0 Djurgården. Elfte minuten. Bara 2 minuter senare. Titta vilket skott. Augustinsson 3-0. Ja, jättefin frispark. Vänsterfot Augustinsson rätt upp i taket. Djurgården nästa på 3-0 alltså redan efter 11 minuters spel. Och i den 39:e minuten. Hattrick Ulvestad. Vittry spelade fram. Ja, vilken första halvlek för Ulvestad. Ja, hattrick det är en grymt bra fotbollsspelare. En av allsvenskans bästa men ingen van målskytt på det sättet som idag.
Resultaten, Djurgården leder 4-0. Hammarby borta ledning 1-0, men man mindre efter Magars utvisning. Och här är det alltså 1-1, helt lika mellan Sirius och Göteborg. Strax ska vi höra på Järsvagi inför den andra halvleken. Vi är tillbaka från Uppsala om en liten stund. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. The officer said we found 11 skulls. She called him Satan. Could you please give us your name? Jeffrey Epstein. Dead men tell no tales. They were bound and then submerged in water. I was absolutely shocked because I'm innocent. Mord och mysterier. Streama nu på Dplay. Vad han körde. Vi kallar honom kort och gott The Sting. Bra, kör Adam! Kör! Det går för fort! Top Gear Sverige. Streama nu på Dplay. Allsvenskan presenteras av Unibet. Stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo. En jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Andra halvleken på gång mellan Sirius och IFK Göteborg. Sirius tog ledningen 1-0. Göteborg kvitterade 1-1 här i värmen på Järsbergi. Hur tänker ni med Göteborg inför den andra halvleken? Jag tycker väl att första halvan är vi det bättre laget och styr och får lite matchen dit vi vill. Och jag tycker väl Sirius får ett helt annat tryck sista halvan av första halvlek där de är bättre än oss och trycker ner oss. Vi blir alldeles för låga och för passiva och vi behöver få upp laget. Vi behöver få upp Hossam och Aiesh i ännu högre positioner. Dels i försvarsspelet men också när vi attackerar boxen. Jag var imponerad hur ni tog er an matchen med den höga pressen som gjorde att Sirius, jag ska inte säga att de var chockade, men de var väldigt stressade och ni fick matchen exakt dit ni ville. Sen är det som du säger att Sirius har tagit över. Hur gör ni inför den andra halvleken? Vi behöver bli aggressivare med både Hossam och Sana på varsin sida. Sirius droppar ut med många fältare och gör det svårt för första pressen, men om vi kan få upp dem även i den så att de också deltar i presset, då blir det mindre ytor för Paka och Hasse och täcka i mitten. Så att det är väldigt mycket nyckeln för oss att Sana och Hossam ska kunna komma upp i högre position än vad de var sista halvan av första halvlek. Tack så bra. Tack. Jaha. Upp med Sana Vajers bland annat i pressen för Göteborg. Klart det frestar på också naturligtvis i värmen för Göteborg, men de måste försöka komma in till det som man hade under första delen av första halvleken. De kan inte spela det pressspelet över hela matchen. Det är omöjligt, men de måste göra det under bitar i matchen, komma högre upp med laget, som inte bara blir liggande och försvara sig som ett block utanför eget straffområde, som det ungefär såg ut de sista 20 minuterna av den här första halvleken. Så de måste högre upp under vissa gånger och de måste också få ett större boll in och ha än vad de hade då, för annars så blir det jobbigt att möta Sirius. Erling Mark till Kalisir. Sanna var beredd att sticka, gör en riktningsförändring, släpper bollen bredvid sig till Abraham. Yusuf, Erling Mark. Farligt. Den är snål. Said var emellan. Vecka. Netabay. Ingen frispark Sirius. Netabay ligger kvar. Göteborg fortsätter spela. Ayes kommer inte längre.
Netabay som blev nedsprungen i en situation när han redan spelat ifrån sig bollen, tycker Sirius att de ska ha frispark där. Och det är jag beredd att hålla med om. Ayesh, det är inte meningen att han ska göra det där, men dock så är han så pass mycket i ryggen på honom att det hade varit korrekt med en frispark. Rydström i diskussion med domare. Det gick för Netanyahu som var viktig målskytt för Varberg förra säsongen. Efter den här situationen, Majers in i Netanyahu. Jag ser ju inte att Netanyahu stoppar upp och då hamnar han i ryggen på honom, så det är absolut inte mening från Ayers sida heller. Ser du med Sirius spelar ändå, spelar och värmer också. Eller värmer och värmer, men mjukar upp. Bra boll. Det är riktigt bra. Vändningen kommer här. Sanna Karlsson Lagemyr. Boll långt ner i Sirius straffområdet utan att komma till avslut en gång. Jag är imponerad av Tollinsson. De vågar slå den här passningen stenhårt rätt upp emellan Sirius mittfält och backlinjen. Riktigt, riktigt snyggt gjort. Efter att ha slått någon felpassning, haft något beslut som inte varit helt rätt. En 17-årig spelare som vågar ta de besluten med en sån passning, det är imponerande. Jag tycker den här bollen också ut till Ayesh som utmanar Björnström närmast. Ayesh tar sig förbi men klarar inte nästa spelare. Understöd från Netanyahu som är tillbaka i handlingen. Vinner den duellen mot Ayesh. Och fortsätter vara aggressivitet på en av rubrikerna i Poyas Fagis intervjun här inför andra halvleken. Just från Ayesh som man nämnde och Sana i det där pressspelet att de ska komma lite högre upp. Vilket vi också sett från framförallt Ayesh här under den andra halvleken att hans aggressivitet är väldigt bra. Ayesh här som pressar Björnström och får ont själv. Hur är det med han där? Någonting mot ansiktet till. Farnerud bland andra är på bänken idag för Göteborg. Disponibla att hoppa in. Det är en tuss i näsborren där. Ja, han tog kanske värre än vad man trodde först. Jag såg inte riktigt smällen vad som hände, men helt klart så har han väl fått någon form av näsblod där och försöker stoppa upp det, se om han kan komma tillbaka och spela Ayesh. Spelat igång så länge då. Göteborg med 10 spelare. Igen då när Ayesh kan ha fått en arm där från Björnsson. Kanske en arm, ja. Såg det ut. Ja, inte helt kry Ayesh. Se om man kan komma tillbaka i spelet. Sirius då, Vecchia får bollen här. Mot Wernersson först. Vecchia vänder om. Bra
bra återerövring av Sujita som så ser direkt att den här passningen inte är perfekt från Vecchia, att den kan bli bruten. Och så kliver han in och vinner boll, så viktigt. Jarl med den passningen. Netanbay som har bevakat. Ja, men den passningen är inte bra oavsett om den skulle gå närmare Netanbay, för det är nästan omöjligt för honom att göra någonting vettigt med det. Men den spelaren har i ryggen och ja, farten på passningen och allting, så att ingen bra passning. Yes är i spel igen för Göteborg. Läggs på höger sidan. Lagemyr. Yusuf. Tänk för Jess. Yes. Han får bollen. Oj, oj, det är en bjudning här. Ska bli chans för Göteborg. Yusuf tvåfotar sig loss. Sana har bollen. Wernersson på utsidan. Vi har Sana. Han spelar in i mitten till Lagemyr. Ja, det var några nummer från Göteborgsspelarna. Första misstaget egentligen från Hellborg i matchen, där han inte har koll på vad som händer, skickar den här passningen blint hemåt, lite stressad av Aiesh i första läget, men sen har han gått om tid och så kan Göteborg skapa en målchans för det. Bollen är Göteborgs. Topp och tillbaka. Jarl är uppe, styr ner till Hellborg då, som är, har press i ryggen och som sätter bollen rätt denna gång. Jonsson får hitta mot Wernersson, den sistnämnde vinner den bollen. Han har oss Sana, når inte Karlsson Lagemyr den bollen. Sirius istället. Etanbay till Vecchia. Björnström orkar han upp och en överlapp på utsidan. Vecchia går in i mitten och har frispark här. Det är ett intressant läge för Sirius. Ännu en gång vill jag poängtera att Vecchia är den som är skickligast just en mot en situationer och tar sig loss från sin spelare. Har drivet, har kraften och farten för att göra en mot en, och ännu en gång så visar han det. Kalle Sirius fot och frispark Sirius blir snabb för kvick denna gång. Jag stod på gång där när Vecchia stack. Men Nyberg var inte klar. Nej, men ja, det Sirius-spelarna reagerar på är att de inte har begärt avstånd tydligen. Och Elias Andersson verkar som han menar att de inte har begärt, utan domaren själv har tagit det beslutet att flytta bak muren. Och då tyckte han att den skulle vara okej att få slå frisparken. Men här istället då, Vecchia just. Bra slagen frispark, men också så att Anestis har koll på utgången på bollen och den går inte tillräckligt långt ut i hörnet för att den ska hota honom ordentligt. Hörnan igång där, Vecchia ner till Andersson, Andersson in. Hellborg är med. Göteborg lyfter. Larsson. Etanbays passning är inte till medspelare. Sana istället. Göteborg ställer om. Där vinner Jarl en viktig boll för Sirius. Nej, Netanbay är den spelaren av Sirius-spelarna centralt som är klart svagast med bollen. Han har slagit för många felpassningar idag och stressar upp sig några gånger. Precis som Rydström säger, du har mycket tid och det hade han också, helt ensam. Behöver inte slå en passning på ett där, utan kan ta emot bollen och vara mycket säkrare i den där bollberöringen. Den går ut, den bollen. Ja, men det är väl just det att veta att man har mycket tid, för det är klart att han känns som min gissning i alla fall, han vet att han har mycket tid, så kanske han inte gjort det. Nej, då gäller det att orientera sig, vrida på huvudet, göra sig halvt rättvänd för att se vad som händer bakom dig och kanske också någon gång få hjälp av sina lagkamrater att han är ensam. Det hörde vi inte någonting den här gången, men
helt klart upp till spelaren att orientera sig och vara beredd på vad som händer runt omkring sig. Sigurd pressar här, Kalisi. Som lag i myr. Den är nätt som av plan också. Vecka. Vänd spel! Vänd! Bra! Detta var Svita möter. Jag bra ytan. Och det är Björnström som har tid att vända. Han ger det till Vecchia. Vecchia då en mot en igen. Vecchia. Ja. Bra aktion av Vecchia igen. Får inte in till inlägget som han vill. Men en mot en så är han väldigt svår att stoppa. Också en bra växel där av Björnström. Vecchia den som hämtar boll. Och Björnström eller Björnström i en högre position. Vecchia lägre. Där Björnström möter och får bollen i en fin yta. Och kan sätta upp Vecchia sen. Jarl. Jarl som är statistiskt en av de spelarna som har vunnit. Jag tror till och med inför den här speldagen där som har vunnit flest luftdueller så här långt. Har dock haft större problem idag med spelet runt fötterna. Dels passningsspelet men även någon touch som har haft som inte varit helt lyckosam. Men viktig för Sirius just med sin fysik ska vara. Abraham är inte riktigt där. Björkström var först. Ska vi se vad Elias Andersson gör det här med spelare i ryggen. Just Said springer dit svårt att hinna först där när Kalesir har ryckt ut. Nu tacklar sig till bollen men det är frispark då. Nej, men det är en bra bedömning av domaren. Jag tycker att han gör rätt här som bara ger frispark och inte gult kort. Och det, bedömningen där är korrekt eftersom han kliver in inte med några dobbar och inte i någon överdrivet hög fart heller. Utan ja, det är på ett oschysst sätt. Det är för chansartat när han kastar sig in på det där sättet. Men det är inga dobbar före och det är inte överdriven fart på det. Said där nere. Björnström. Vecchia. Kabinot för Sirius här. Finns spelare i straffområdet ifall inspelet funkar. Då är Erling Mark tillbaka. Den här bollen är intressant mot Ayers. Jarl är där och det är frispark. Sirius. Korrekt bedömning också. En knuff på Jarl som gör att han ska ha frispark. Ja!
Sugita vänder sig om. Sugita mot målet. Tar skott, men inga problem alls för Anestis. Ja, jag tycker att Göteborg kom ut bra även den här andra halvleken. Om man tänker på den sista delen av den första så hade Sirius ett klart övertag, ett stort grepp på matchen då. Kommer Göteborg ut på ett bra sätt här igen och inte lät Sirius få det där bollinnehavet som de verkligen vill ha. Men under de senaste minuterna här så har Sirius återigen fått det där greppet där de har bollen långt in på Göteborgs planhalva. De trycker ner sin motståndare och framförallt så vinner de tillbaka bollen väldigt tidigt. Korta Göteborgs anfall just nu. Björksson till Hellborg. Bra ytan igen. Gita. Den här bollen ut i Vecchia. Nu kan det hända någonting för Sirius. Det är ett en mot en läge här. Vecchia utmanar och skjuter. Oj, oj, oj. Mål av Vecchia. Ett klassmål som gör Sirius ledningen med 2-1. Ja, det är ett klassmål precis som du säger. Här får de till spelvändningen. Lyckas hitta upp den här ytan på Sugita. Över till Vecchia som kommer in en mot en situation mot Tok och slår honom. Och så verkligen bra precision i det här skottet. Bra kraft, bra höjd. Och långt ut, svårt för Anestis att stoppa den där. Men klass av Vecchia. Från Sugita bollen och så Stefano Vecchia som... Det var senast han gjorde mål i Allsvenskan. Måste man gå tillbaka 2 år för att hitta ett Sirius-mål i Allsvenskan av Stefano Vecchia. Det är så vackert när han lägger bollen till rätta samtidigt som han är i steget och skjuter. Svårt att försvara sig mot både för Tokaro som ska kliva upp igenom men framförallt för målvakten som ska täcka både första och bortre hörnet. Göteborg då som har kommit tillbaka i samtliga matcher utom mot Elfsborg i premiären. Till antingen poäng eller vinster kan de göra det igen och svarar ju väldigt snabbt i den första halvleken. Med kvitteringsmålet nästan direkt efter Sirius 1-0-mål. Tur som räddar upp den situationen. Ingen bra touch av Netanyahu igen. Hamnar ändå hos Sirius Ego på vänstersidan. Björnström har målskytt Vecchia med sig här. Vecchia. Som är i form. Stefano Vecchia. Ja, jäkla bra han är. Svår att stoppa. Flyt i det han gör. Känns som att han spelar med ett väldigt stort självförtroende. Och grymt jobb att möta en mot en. Han är mitten här. Han kommer här. Ja, Netanyahu har varit inne på. Nu kliver han av. In med Adam Ståhl istället. Som har gjort ett inhopp tidigare. Spelar ett par minuter mot Häcken. Den här säsongen in istället för Netanyahu. Även Göteborg ska byta. Sara. Jag i intressant. Här är han tillbaka. Jorgi Karaishvili som gör säsongsdebut i Allsvenskan i och med detta. Glad nyhet för alla göteborgare. Ja, verkligen. En spelare som jag har hyllat. Jag tycker han håller väldigt hög nivå. Och en av Allsvenskans bästa spelare. Såklart så är han en bit från matchformen säkert. Men nog skönt för både honom och Göteborg att han får komma in här. Ett byte Sirius, 2 byten Göteborg alltså. Alexander Farnerud in och Karaishvili kommer in för Göteborg. Så här hörnan från Sirius. Mera från Andersson här. Ja, ska vara gult kort på Vecchia tycker jag. Långt ifrån bollen när Jers drar tag i. Jers får också det gula kortet. Hon fick Vecchia. Noteras för det gula kortet alltså.
Ja, ska vi se hur Göteborg formerar sig då. Ser ut som Karajkvili tar positionen längst ut till vänster. Att Sanna droppar ner den rollen, djupa mittfältsrollen tillsammans med Erlingmark. Och att Farnerud blir ett rakt byte med Abraham, så han är spjutspets i Göteborg då. Given för Göteborg, de är Karajsvili, Kanje, har det i straffområdet, bollen kommer inte dit, till honom från Wernersson. Lundström. Och samtidigt då ska vi nämna att Sirius har gått över och spelat fembackslinje med dem, nej. Jo, fembacklinjen spelar de nog med Björnström ute till vänster, att Kalle Larsson har droppat ner i backlinjen. Jarl centralt, Björkström till höger och sen så då Stål, nybyte Stål tar Kalle Larssons position ute till höger. Så en hel del förändringar i de båda lagen. Vickas ligger ut till Björnström, spelar in. Och här är det avslutat vänta, även om det är en bra bit bredvid målet. Kunde nästan tagit emot den här bollen Stål för att lägga upp ett bättre läge för sig själv. Ganska chansartande, den rullar emot honom så pass hårt som den gör och får den på mål. Sirius leder 2-1, här har ni målet från Vecka. Ja, den där lilla touchen precis när skottet, det är så vackert. Skapar sig själv utrymme, svårt för försvararen att göra någonting. Och Anestis i målet har väldigt svårt att se vad Vecka ska göra då. Nej, jag ska inte ha frisparken i läget. Bra försvarsbolag Kalle Larsson. Lite mer Göteborg på boll nu direkt efter målet här också. De här skifterna som har varit. Sanna ner i den djupa rollen gör att de får mer kvalitet i den här positionen. Att kanske vrida och vända med boll och hitta in passningar på offensiva mittfältare. Fujita får fart och fötterna, så väcker jag igen då. Ja, löpsmaskin Fujita, många meter han tar både offensivt och defensivt, skicklig. Jag tittar rätt ytor också den här gången, satt han upp Stefan och Vecchia som ser lite sliten ut nu. Har gjort ett enormt jobb Vecchia, men börjar grina illa. 70 minuten är det. Sirius är nu i segerläge här i Vecchia just. Andersson, Björnström kan sticka själv. Lite loss på den där bollen, Toko istället. Anestis, så där. Ja, bra läst och Said som tidigt efter Björnströms press gick mot Anestis i målet och stressade honom så pass att han bara fick skicka ut den över sidlinjen. Vita är stark, håller bollen, Hellborg på högersidan. Stål kan göra. Kom. Jag får flytta upp här, Jarl.
Törs vi inte spela hem till Nora, han gör det ändå. Vi Farnerud. Jonsson. Det är väldigt bra passning av Björkström där. Vågar sätta upp den på Sojita. Man har lugnet, Sirius, att behålla bollen inom laget och låta Göteborg springa. Klart tufft mentalt för Göteborg ligger under matchen. Vilja få tag på det för att skapa någonting och så får man jaga boll. Det är jobbigt både fysiskt och mentalt. Vecchia då. Said är längre bort i straffområdet. Vecchia fortfarande med bollen. Sojita. Said har bollen. Bra boll. Ja då. Här är skott. Direkt från Björnsson. Ett läge som hade kunnat bli riktigt farligt. Ingen skön träff. Han träffade lite långt ut på foten där och det brukar kännas i hälsenan. För kort anfall igen på Göteborg. De tappar boll för tidigt. Sirius. Ja, vi ska se om de kan ställa om på Sirius. Men ser som det här är ett exempel att man är nog lite sliten i Göteborg. Lite för enkla misstag och blir ett stort bollin av Sirius. Kan vinna tid och trötta ut Göteborg ännu mer. Farlig bolltapp. Kommer kortet. Jes Andersson. Dags för en byte. Precis som du var inne på, Johan, så har Vecchia gjort det bra. Men han är sliten. Kanske till och med slut. Han kliver av här i alla fall och in med Laurent Shabani. Albanen kommer in istället. Hans mål har just nu 3 poäng för Sirius. Ja, klassmål av Vecchia. Och en väldigt, väldigt bra prestation. Han är den i Sirius som sticker ut just det här en mot en spelet. Och att kunna ta en boll från en yta och driva den över längre ytor med fart och kraft. Så att en riktigt bra prestation idag av Vecchia. Men han hade nog inte mer än de här 73 minuterna. Det var så det såg ut. Nej, det var nog rätt beslut av Rydström. Shabani kommer in, precis som han gjort i de andra allsvenska matcherna. Inhopp även här, hans fjärde alltså. Den här säsongen för Shabani. Wernersson har satt fart där ner mot hörnflaggan. Ja, han tar bollen igen kort, men Ståhl är först sen. Ger bollen till Elias Andersson. Här är en spelare som gjort en grym prestation också. Sojita. Väldigt viktig för Sirius-laget. Skicklig med bollen. Låg tyngdpunkt, svår att ta den ifrån. Löper över stora ytor, både offensivt och defensivt. En spelare som kommer bli tung att tappa för dem. Sen är Sam Lundholm kan komma tillbaka till exempel. Han är skadad möjligen under sommaren. Vad det gäller Sirius-bygget. Där var den fin. Sam Lagemyr kan inte förvalta den passningen. Fortsätter pressa ändå. Bollen hamnar hos Sana. Sana till Karlsson Lagemyr. Ja, det är en fin till Ayers som sippar in. Ayers igen. Toko. Rinnäget då. Undan Sirius. Men Ayers matar på igen. Men den blir svår att göra någonting på. Wernersson hinner möjligen den. Ja, det gör han där borta. Göteborg och frisparken är för Sirius. Vattenpaus igen. Men de får, när Sanna kommer på boll, gör sig rättvänd, så är han duktig att träna med bollarna. Han har gjort det flera gånger, så att de får just nu i spelet en liten bättre dimension av sitt spel när han är där centralt och kan starta anfallen på ett annat sätt än vad de hade tidigare i Göteborg. Se ifall det ger effekt. Göteborg ska byta alldeles strax i alla fall. Det är rapporteras att det är Ayers som ska lämna och in med Emil Holm, 20-åringen, beredd att gå in och spela. Se vad som händer med Göteborg då, med Holm istället för Ayers. Rydström, slutkvarten som det är när spelet kommer igång igen. Kommer vi vara i slutkvarten och
Rydströms Sirius just nu i segerläge. För Sirius så handlar det om att fortsätta på det inslagna spåret, att försöka ha så långa anfall som möjligt, så många spelare involverade som det bara går, och att knacka runt bollen så att Göteborg får jaga den för Göteborgs del och ta tillbaka den så fort som möjligt, inte tappa den första rörelsen, för då blir det tungt den här sista kvarten. Och sen då när som Sanna då får sätta de här bollarna mot Karlsson Lagemil eller Kallashvili, att de kan vända upp i den där positionen som de ofta hamnar i, fint framför Sirius backlinje, inte slarva med touchen där utan kunna vända upp och bli hotande. Och nu får de, när de också får in Holm, så kanske det blir ännu ytterligare ett djupledshot, att han kan gå iväg, att de kan sätta in bollar på honom in bakom Sirius backlinje. Fler byten, Värnesson ut, Alexander Jallov kommer in, ny förvärv från J Södra. Poja Asbaghi eldar på med bänken här i slutet för att först och främst kvittera. Han har gjort sena mål i Allsvenskan. Så här långt kan man göra det igen. Hörna nere för Sirius först. Ett, två, boys! Mestis först på den bollen. Hellborg har den vänster att ta in den här bollen med Hellborg. Ja, det blir direkt till att skapa en hörna i alla fall. Han är sist beredd där inne för Göteborg, kan behövas. Så kan hörna från Andersson. Det såg Gita var där. Andersson igen med kraft in, men det finns ingen, absolut ingen spelare som är på den där bollen. Det kan gå på. Här är Mark. Det blir ett läge för Karlsson Lagemyr här när Göteborg är övertaliga. Här i mark. Kallashvili är beredd bakom. Ja då, det är jätteläge. Och Göteborg kvitterar. Farnerud är på plats. Ja, det är ett makalöst bra inlägg av Jallov som letar sig in den bort. Här ser vi första läget där Kalle Larsson tvekar, väljer att falla av, och det lämnar då Patrik Karlsson Lagemyr i ett jättefint läge där. Man tror nästan situationen har runnit ut, så kommer Jallov i nästa läge och slår ett ruggigt bra vänsterinlägg till en helt ensam Farnerud. Så misstänkt offside faktiskt, men... Ja, godkänt är målet ändå. 36-årige Farnerud. Till 2-2. Vi röppet här då. Slut 10 på matchen. Göteborg stärkte av sitt mål nyss. Kan det komma mera? Sana vänder om. Holm utmanar och Holm tar sig in. Stärkt av målet nu i Göteborg, så kanske det är de som har störst chans att vinna den här matchen ändå. Kan vi kolla målet igen då? Farnerud längst ner här, målskytt alltså nummer 17. Ja, visst ser det ut som han är i offside-positionen där inlägget slås. Hej!
Doko. Jarl är på plats. Björnström. Bisugita. Karajsvili istället. Alimark. Holm finns här ute. Det är bra stöt i den där bollen till Holm som tar emot bollen perfekt. Utmanar. Holm ner mot korten. Inspark. Ja, jättebra vändning av Erling Mark som trycker till bollen ordentligt. Tar kort tid för bollen att komma ut till Holm ut här till höger. Vi släpper ner på Björnström som trycker precis när han ska slå in bollen. Bra försvar. Kalisir. Följsamt och Kalisir ser att när passningen ska komma i djupet. Går dit, täcker ut en bra förvaltning. Sanna. Toko. Holm. Sanna. Vi kör med Said. Farnerud är med. Erling Mark kickar så. Vill väldigt mycket, vänder upp så ofta han kan med bollen Sanna och vrider och vänder för att göra sig rättvänd med bollen. Bra gjort. Så Lagemyr kommer in och det här kan bli farligt för Göteborg, men så vänder han nästan på Jarl. Så har han inte där igen. Exakt så, han vänder nästan åt fel håll där, men första vändningen där han vänder bort Jarl, det ja, parkerar honom ordentligt där också. Det fjärde minuten nu, Göteborg går för ett segermål. Sanna ut. Jallov ger sig iväg på djupet. Bollen in här för Karisvili. Ja, de får tryck på Sirius nu. Göteborg klart momentum efter målet. Och de som är närmast att gå för ett vinstmål här. Högre upp i positionen har en speluppbyggnad som gör att Sirius inte får tag på bollen nu. Och ja, lite ombytta roller. Lagemyr. Karajsvili. Bra ut. Längst ut där. Jallov. Som såg som bra inlägg till 2-2 målet. Jallov utmanar. Sugita. Hur mycket orkar han i det här läget? Ut bollen till Said. Korkar Siro fylla på här. Ja, men framförallt så klarar Göteborg att komma hem med fler antal spelare på rätt sida. Och gör ett bra försvarsarbete där. Andersson. Larsson lämnar över till Björnström. Flytta den!
De piggaste benen ser ut att finnas. Göteborgskropparna här. Larsson. Björnström, så Gita är beredd och får hålla in i ryggen. Det vet han om. Ah, där ser man att det är så lite som behövs. Ska fånga in den bollen. Två biten i Sirius. Elias Andersson ska ut. Niklas Thor ersätter. Andersson då som inledde målgörandet i den här matchen med sitt 1-0 i den första halvleken. Och levererar en bra match idag igen. Väldigt trygg med bollen. Som jag sagt tidigare, löper över stora ytor. Gör ett bra försvarsspel också. Är skicklig i mycket med bollen och läser spelet på ett bra sätt. Niklas Thor inför att styra upp det defensivt de sista minuterna. Erfarenhet i Thor. Den andra inhopparen för Sirius, Joakim Persson från akademin till den här säsongen, 18 år gammal. Nummer 20. Göteborg ska också byta. Noah Alexandersson som startade i kuppen kliver in. Och Karl Karlsson Lagemyr lämnar planen. Han som kvitterade till 1-1 på det här sättet. Klassmål skulle jag säga. Flytta på Jarl som har haft problem under den här matchen. Och sen så då den här chippen som är hög klass på. Men även i spelet ute på planen så har han varit väldigt duktig, Karlsson Lagemyr idag. Söker ytor som är väldigt, väldigt svåra för motståndarna att försvara sig mot. Vänder upp med bollen, är jobbig att möta hela tiden med fart och ofta rättvänd. Jarl kliver också av, linkar av. Kebasisi kliver in och gör sin allsvenska debut för den här säsongen i Sirius. Och så äntligen dags, så han fick vänta länge. 18-åringen Joakim Persson, nu kommer han in för Sirius. Jarl mot Sisi alltså. Och Jarl har haft problem med den här matchen. Om man går igenom hans match defensivt så har han i viktiga situationer i matchen förlorat sina dueller. Och även med bollen har haft en svagare match idag. Så att, ja, en tuff match för Jarl. Som händer där i slutminuten, 89:e minuten är det. Again Alex. Bra löpning. Kanske var beredd på den passningen som aldrig riktigt kom fram från Jallo. Toko. Nittionde minuten nu. Men det är rejält med stopptid. Faktiskt aviseras 7 minuters stopptid. Det finns tid. Det gör ett mål till för båda de här lagen förstås. Här har de känns som Göteborg ligger närmast till. Björnström kämpar upp den där bollen mot Shabani. Göteborgs inkast. Håko tar det. Sana har bollen. Förbi Persson, håller undan honom. Holm styr ner den där bollen. Ja, som ni ser. Plus 7. Ja, finns tid att jobba på fortfarande. Han med sina bollen så halkar Björnsson och gör sitt bästa halvliggande och nickar bollen i
bort från i alla fall en liten bit bort från Sirius målet, men Toko kommer igen här för Göteborg. Men det är Göteborg som styr det där ute nu. Det är de som är närmast att kunna skapa någonting för att vinna den här matchen. Sisi till Larsson. Och Larsson väckte den här bollen. Viktig närkamp här för Larsson. Får inkastet med. Bra gubbar. Det är bra ligga. Bra där, Karl. Offside. Cissé. Said får ut den där bollen. Ska vi se här, inspel kommer där. Ja, ingen dum boll. Blev lite brant från Stål, men tryckte in den på ett och Persson fanns in i straffområdet. Göteborg ville starta anfallet snabbt. Som har gjort en bra match också, Kalisi. Väldigt följsam i försvarsspelet. Duktig med sin passningsfot också idag. Hittat många rätt med passningarna. Holm får en liten knuff av Larsson. Bra gjort av Larsson om man tittar på försvarsspel där. Tor istället. För Sirius. Björnström. Farnryd pressar Larsson. Sisi. Ofarligt. Den är tajt den bollen, men så blir det frispark för Sirius där i Göteborg ska ställa om. Ja, det är frågan om det är frispark. Det är väldigt billig frispark i alla fall. Det är ett läge där Sirius tappar boll när man inte får göra det med bara någon minut kvar att spela och sätta in en sån här passning nu. Det kunde varit ödesdigert. Sisi. Larsson. Det ser i ryggen på Sabani, frispark Sirius. Rätt boll. Said finns, Loke Persson finns fri i mitten också. Kan han få bollen? Det fick han inte. Han var riktigt fri faktiskt. Vänster sidan då för Sirius. Björnström utanför, Björnström var bollen för Sirius. Det kunde bli farligt för hemmalaget plötsligt. Ja, det såg farligt ut. Bra gjort att Chabani tar in bollen i banan. Björnström kom på överlappen. Det var också ett bra försvarsspel av Emil Holm som räddade upp den här situationen. 95 minuter. Vi ska upp till 97 i alla fall. Så det finns tid. Det här gäller för Björnström att trycka tillbaka tröttheten och göra något bra av den här hörnan. Det får inte bli en omställning eller för Göteborg. Away! Yes! Det blir ny hörna där borta för Sirius. Kärnström får ta en löpning över till den sidan också. Vänta, kom med. Amen! Göteborg får inte undan bollen förrän Anestis har den här. Ska vi se då? Kontringsläge. Ja, det är läge här. Sanna, Emil Holm spurtar på högersidan. Nu kommer bollen till Holm. Han har Karisvili i mitten till exempel. Holm ner. Och Jonsson. Ja, det fanns jättemöjligheter där. Kanske litet felval av Holm. Att inte sätta in den tidigare. Det fanns flera spelare in i straffområdet. Något svagt inlägg på den situationen. En snabb resa för Göteborgsspelarna över. Hemma.
Said. In med bollen. Harry McCrone får bara en träff. Björnsson. Och här blir skottläge! Där blir det läge för Sirius att avgöra matchen. Men Shabani fick ju träff, men rakt på Anestis. Ja, får ett gratisläge där efter dåligt undanrensat av Ellingmark. Ja, har de lite flyt i Göteborg att inte den tar på ett ben och studsar illa. Vilket läge för Sirius i slutet. Göteborg då, finns det mera att ge här i slutet? Kan vara en av matchens absolut sista anfall som sätter igång här. Robinson, Kalisir, Tocco är beredd. Farnerud finns med i mitten i straffområdet. Bollen skulle komma in. Göteborg bygger upp det här sista anfallet. De hinner inte mer än så där. Det var sista riktiga läget där från Shabani som gav sista chansen i matchen. 2-2 alltså. Och det är trötta spelare. Ja. Många som helt säckar ner på planen, kan man förstå. Den är nu till stor del, ja, inte riktigt till hälften, men till viss del täckt av skugga. Men det finns ju mycket sol och springa omkring och det spelarna har gjort. Så är det. Mer röster om den här matchen. 2-2 alltså mellan Sirius och Göteborg kommer alldeles strax. Allsvenskan presenteras av Unibet, stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Varför är han naken? Det såg jag. Men det är bara att säga till om du behöver hjälp med någonting. Jag kan ju klara sånt här själv. Vad har du för erfarenhet av att du har gjort ett hål i en vägg? Vad har du gjort nu då? Jag gillar den här öppna planlösningsgrejen neråt. Det är ju coolt. Fullt hus. Premiär söndag 2 augusti på Dplay. Allsvenskan presenteras av Unibet. Stolt huvudsponsor till Allsvenskan och Superettan. Och Lendo, en jämförelsetjänst för privat- och företagslån. Snyggaste målet i den här matchen, det var väl Stefano Vecchias 2-1 mål för Sirius som gav 2-1 där, även om Göteborg sen kvitterade till 2-2. Jaha, Vecchia, det var en bra match av dig. Det var ett härligt mål. Berätta om målet först. Sugita vände bollen väldigt fint och jag får bollen i ett drömläge och viker in och skjuter och så skruvas den in i bortre. Blir du trött sen? Du gick ut på en jobbig match. Ja, alltså jag blev trött. Det blev en jobbig match där framme. Vi fick springa ganska mycket. Jag kände som att de hade läst på att vi skulle pressa deras mittbackar så att de löste det ganska bra så att vi fick löpa. Och sen är det mycket matcher. Jag har varit borta ganska mycket förra året och sådär så att blev lite trött, men det känns bra. Jag tyckte du gjorde en riktigt, riktigt bra match. Jag tycker du är planens bästa spelare. Du rör över stora ytor. Du är riktigt vass i en-mot-en-spelet och utmanar i stort sett hela tiden och får chansen. Har ett driv som inte många har i Allsvenskan. Känns det som att du är, trots att du inte hade mer än kanske de där 70-73 minuterna i dig, ändå i riktigt bra form? Eller hur känner du själv? Tack så mycket. Men det känns bra. Det känns som att det blir bättre och bättre. Som sagt, det tar lite tid när man varit borta ganska mycket att komma in i det här matchtempot och sådär. Men jag tycker att det blir bättre och bättre och känns som att jag kan utnyttja mina styrkor mer och mer för varje match. Hur känner du med resultatet då? 2-2? Alltså, jag tycker att vi ska vinna matchen, men vi går inte att säga så mycket efter. De tar ju över i sista 20 och sådär, men jag tycker väl att vi kanske ska stänga matchen. Kunna spela ut dem lite mer och låta dem springa när vi leder. Nu backar vi hem lite och så får de tryck på oss. Tyvärr. Det känns som att vi skulle kunna spela av den här matchen lite bättre, måste jag säga. Tack Stefano. Tack själv. 2-2 blev det till sist i den här matchen. Och Sirius,
Han ville att de skulle stängt matchen, förstås. Ja, den har många ansikten den här matchen. En bra fotbollsmatch tycker jag. Det är ett högt tempo i stora delar av den. Jag tycker det är ett Göteborg som tog kommandot över matchen tidigt. Sen så äger Sirius större delar av matchen ända fram till slutet här egentligen. Så någonstans är det ett rättvist resultat. Men jag förstår att Stefan känner att han, eller att Sirius borde ha stängt matchen. De är inte riktigt där. De kan inte stänga matcherna. Så är min känsla. Göteborg kom tillbaka och det var starkt av Göteborg att göra det. Bra moral. Hade spelat de här 120 cupminuterna. Tuff match här i Uppsala och ändå få med sig en poäng efter att Sirius har dominerat stora delar av matchen. Det är starkt gjort i Göteborg. Göteborg kommer underläge men kommer alltid igen. Det verkar vara melodin så här långt den här säsongen. Alexander Farnerud, du kom in i matchen och stångade in 2-2. Yes. Du stångade in 2-2 målet, Alexander. Vad säger du om matchen? Jag tycker att matchen väldigt bra. Spelar bra, behåller lugnet, de försöker pressa oss. Men vi spelar bra och kom fram till några förhålliga målchanser. Och tycker vi håller bra allmänt i första halvlek. Sen så hamnar vi i underläge igen, vilket är jobbigt där vi måste arbeta i motgång lite. Men tycker vi håller bra och får kvittering direkt efter. Sen så tycker jag vi håller bra igen. Målet, Alexander, kändes som att det möjligen var offside-läge här. Det var en säker nick dock. Ja, jag ser inte linjen direkt där, men som sagt, ja, jag är på baksidan och nickar in den. Till 2-2, Göteborg kommer igen ytterligare en gång. Den moraliska tågan har berömts tidigare i laget. Ja, nej, som sagt, vi jobbar bra tillsammans. Vi försöker följa vår spelidé och tycker vi gör det bra i matcherna. Vi ska bara försöka att inte hamna i underläge, så tror jag nog att vi ska kunna vinna lite matcher också. Jag är imponerad över att ni kommer tillbaka i den här matchen. Det är ett Sirius som jag har berömt mycket. De är starka, de är individuellt skickliga med bollen och under stora delar av den här matchen så äger de ju boll och gör det tufft för er. Starkt att ha den moralen i laget efter att ha spelat den här cupmatchen mot Hammarby 120 minuter och ändå komma hit och ta med sig en poäng idag. Det måste jag berömma er för. Ja, nej, som sagt, jag tycker vi håller bra. Vi vet att vi har en match i ben i torsdag. Vi försöker hålla lugnet när vi spelar så vi inte slår bort för många bollar. Samtidigt som Sirius gör det väldigt bra defensivt och stänger igen mycket och arbetar på ett bra sätt. Så det var verkligen en tuff match idag. Ja, vi är glada till slut med att få en poäng i och med att vi jobbar med utgången. Tack, Alexander. Tack. Tack. För Göteborg så får åka till västra Sverige igen då efter ett par dagar på den här sidan av landet. 2-2, vi ska titta vad som hände i vår match där det var lika i paus också, 1-1. Första chansen, rejäla chansen, det var Göteborgs på den här omställningen. Slarvigt uppspel av Jarl som går rätt till Abraham som kan ta med sig bollen över en lång, lång yta och sen till slut få till ett väldigt bra avslut som Jonsson i målet inte hade kontroll på. Sirius kriterade, men Larsson var här uppe. Och på inspelet så stod Jas Andersson rätt, 1-1. Ja, de gjorde 1-0, va? Ja, 1-0 till och med. 1-0 till och med. Efter en bra löpning av Kalle Larsson ute till höger. Göteborg kom tillbaka strax efter. Patrik Karlsson, Lagemyr, jobbade till sig det här och avslutade elegant. Ja, det är vackert fotbollsmål. Hur han flyttar på Jarl som blir 2-3 i den där duellen mot Karlsson, Lagemyr. Och sen så chippen är mycket vackert. Sugita var bra i den här matchen, hittar ut till vänster och Stefano Vecchia. Vi har berömt det här målet och det gör vi med all rätt. Ja, nej, men det är så sånt klassmål när han kliver in i en mot en situation. Gör inte det är lätt för försvararen och chanslös Manestis i målet. Sirius hade 2-1 i slutdelen av matchen. Göteborg bytte in spelare, till exempel Jallow som såg det här utmärkta inlägget och Alexander Fagerud bort i stolpen. Till 2-2 slutresultatet. Ja, jättefin prestation av Jallow som hittar den bortre ytan där Farnerud har hållit sig kvar. Ser vi att det är touch på sidospelaren också innan Farnerud sätter dit den. Här har ni målen. 2-2 alltså. Det är varningar på Vecchia, Elias Andersson för Sirius. Och vi konstaterar det återigen då att Göteborg kommer tillbaka även om Sirius hade ett bra läge i slutet faktiskt.
att nypa in 3-2. Fler siffror här, fler avslut för Sirius. Även på mål 8-4 som ni ser. Ja, Göteborg sa du innan matchen, Johan, blandat rätt lite upp och ner. Har din bild cementerats? Ja, ja, så är det väl. Det är ingen fantastisk prestation de gör idag. Men samtidigt ska vi komma ihåg att de kommer hit till Uppsala efter att ha spelat en cupmatch som Sirius inte behövde göra. Sirius kunde vila. Göteborg har legat kvar här uppe i Stockholm eller i Uppsala. Och det var en tuff match på förhand. De kommer undan med en poäng. Jag tycker det är starkt gjort. Det är det de ska ta med sig här idag. Att poängen finns där. Att de inte fick åka hem med en 2-1 förlust. Ja, det är en tuff match att möta Sirius. Det är ett bra fotbollslag. Ja, och Sirius, ja, du berömmer dem. De behöver kunna stänga matchen förstås. Ja, Sirius är ett väldigt skickligt fotbollslag. De spelar boll, de har många spelare som kan hålla i bollen, som kan göra det svårt för motståndaren, trötta ut motståndaren med sitt passningsspel. Saknar ju lite tyngd framåt, saknar lite spets framåt, och det gör att de inte heller stänger till de här matcherna. Ja, det är någonting som saknas, men det är ett mycket skickligt fotbollslag. Nu spelar man inte honom idag, men Kennedy Igbananike finns ju i truppen i alla fall, och det är en spelare som man måste få igång framåt för Sirius förstås. Så är det, fast han fanns med på bänken idag, han fanns som ett alternativ, och Rydström med sitt team väljer inte att använda honom. Så är det, övriga matcher och stor dramatik på övriga allsvenska arenor har det varit. Vi ska titta vad som hände, till exempel på Strandvallen, där Mjällby mötte Hammarby. Och Tankovic, redan i den första minuten gjorde han 1-0 för Hammarby. Ja, skicklig prestation efter slarv i mittförsvaret i Mjällby, där Tankovic kommer igenom och enkelt kan med utsidan placera in bollen, och tidig ledning för Hammarby. Drömstart för Hammarby på det här sättet. Men sen gick det inte Hammarbys väg den här eftermiddagen. De har diskuterat den här straffsituationen och röda kortet på Richard Magyar, som rev ner Jakob Bergström i den 26:e minuten. Ja, bedrövligt försvarsspel av Magyar som har kontroll på situationen. Låter Björkström komma först och in i straffområdet, och sen knuff i ryggen. Så kan man alltid snacka om att det är eller inte, och han tar ett grepp om honom, men för dåligt försvarsspel det här. Hammarby med 10 man alltså. Besad Sabovic sköt. Osted räddade för Hammarby, så att Bayern hade 1-0 med sig till pausen. Men i slutet av matchen vände allt. I den 88:e minuten, Jakob Bergström. Och kvittering av Mjällby. Ja, trycker in bollen från nära håll. Bra slagen frispark. Batanero. Så dyker den bara upp där och en sån där boll som är så skön att få in. Och ont blev värre för Hammarby på stopptid. Erik Björkander spelade fram Moses Ogbo. Mjällby vann med 2-1 här i segermålet. En gammal Sirius-spelare som avgör för Mjällby. Hammarby alltså med 10 spelare. Åker på stryk borta mot Mjällby, som tar 3 poäng. Målen och poängen rasslade verkligen in för Djurgården mot Kalmar. Fidan Aliti, hans på Kalmar-spelaren när Kalle Holmberg sköt. I den 50:e minuten kunde Fredrik Ulvestad göra 1-0. Där var Ulvestads eftermiddag, skulle det visa sig. 1-0 Djurgården. Ja, kylig straff. Duktig från straffmärket. En väldigt skicklig fotbollsspelare, Fredrik Ulvestad. 4 minuter senare, Viktor Elm fick inte iväg bollen. Ulvestad gjorde så småningom 2-0. Ja, inte långt från straffpunkten den heller. Nästan upplagd för honom där. Och med vänsterfoten kan han sätta dit den. 2 minuter senare, en 11:e minuten, smalde igen ordentligt för Djurgården. Jonathan Augustinssons frispark. Skönt för Augustinsson, som ser ut att få en ordinarie tröja i Djurgården i år. Djurgården var inte klara, och inte Ulvestad heller. I slutet av den första halvleken, Ulvestads hattrick till 4-0. Passivt försvarsspel i Kalmar, snyggt upprullat av Djurgården, och Ulvestads tredje mål, Djurgårdens fjärde. Matchen slutade 5-0 till Djurgården. Harris Raditinat spelade fram Kevin Walker. Kalmar rasade upp totalt.
Och Djurgården vann alltså till slut med 5-0 mot detta Kalmar som har sett ganska stabilt och harmoniskt ut så här långt. Men här blir det stora siffror för Djurgården. Ja, ett Kalmar som jag har tippat relativt högt upp i tabellen med tanke på hur dåliga de var förra året. Och jag tycker även de har sett klart bättre ut i år i de matcherna som de har spelat hittills. Men nu åkte de på en riktig, riktig smäll. Resultaten ser ni här då. Djurgården och Kalmar 5-0. Mjällby vann 2-1 mot Hammarby. Och så kryss i den här matchen Sirius mot Göteborg. AIK Malmö väntar, liksom Elfsborg Örebro. Kort om de matcherna, Johan. Ja, AIK söker revansch efter 4-1-förlusten i Malmö. Spännande att se om de kan resa sig här. AIK klarade det senast mot Hammarby när de hade haft en tuff match. Och Elfsborg Örebro då. Elfsborg som ser klart bättre ut i år vad de gjorde förra.